God dag på er igen, mina vänner. Hoppas det är jättebra med er. Tyvärr så har vi precis nått av den hemska nyheten att tre har skadats på Gröna Lund helt enkelt. Vi skriver av plåstret direkt. Tre har skadats i en olycka på Gröna Lund och en har omkommit. Det är jävligt allvarligt och jag tror att anledningen till det här är att de har hållit öppet mer än vad de brukar. Det brukar vara så att de har öppet under sommaren, stängt under hösten, vintern, våren, lite grann på våren. För att serva sina bergdalbanor. Men när girigheten tar över så har de hållit öppet under hösten. De har hållit öppet under vintern. Jag vet inte om de har öppnat tidigare på våren, men det är skitsamma. Men allt för att tjäna pengar. Och det här är då resultatet av att man inte riktigt håller sina kontroller ordentligt. Tre omkomna på Gröna Lund. Och tre skadade och en person som omkommit. Mina tankar och kondolenser går såklart till familjerna som är inblandade. Och Gröna Lund kommer ju såklart hålla stängt i minst 7 dagar. Enligt mitt fall så borde man hålla stängt i, ja, för alltid. Om jag inte minns helt fel så var det något liknande som hände i Danmark förra året. Och det är såklart jävligt, jävligt tragiskt. De har även inlett en förundersökning, vilket jag tycker är asbra. Då kanske de lär sig att göra kontroller på sina grejer ordentligt. Och jag kan inte verkligen bara tänka mig att det är, måste vara helt fruktansvärt för de som fick bevittna det. Det finns faktiskt många vittnen som sa det där. 14 personer på tåget och 9 personer skadades. 3 allvarligt skadade och 3 barn utkommer lindriga skador. Men fatta vilket allvarligt trauma de får efter det här. Vad fan, Gröna Lund, du tar ett jävla Winterland och kör upp det hjärtat, ärligt talat. Alltså, serva era jävla grejer. Det är så många somrar som bara, så många fina minnen som byggts där. Och så slarvar ni med en sån här grej. Kom igen, vad fan. Tänkte bara så att alla vet om det. Tack för att ni har kollat. Glöm inte bort att och likea videon. Prenumerera.